Lopa, idag ska jag visa hur man tar ner den där nya bossen som kom igår. Den heter Thundurus. Den har flying och electric attack. Eller flying och electric typ. Så man ska använda sten Pokémon. Är super effektiv mot den. På två konto, jag och min dotter är bäst. Första försök på två konto, båda två använder sten Pokémon. Vi ska se, världen vi spelade är Crowdy. Ingen värde bostad man. Pressen hjälper mycket faktiskt. Om du ska rädda med någon, helst att ni är bäst för. Det är lättare att ta bossen då. Man måste bli gul innan 150, annars går det inte. Kom igen! Det är en Pokémon. Jag står ute på trädkudden i himlen. I verklighet så smaringar jag lite. Jag står under tak och fanns en port. Det ser inte lovande ut. Kanske borde använda is också. Kom igen! Det är gud, snälla! Yes! 9 sekunder till Odo, vi får se. Jag är inte säker. Jag vet inte hur stark is det är mot den. Kom igen, bli röd! Röd innan 90! Kom igen! Måste bli röd innan 90, nu, flytta lag. Nu gäller det att vara snabbt, kom igen! Shit, andra mobiler hänger sig, av någon anledning. Kom igen, bli röd! Snälla, bli röd! Det går inte att ta den. Shit, det ser inte lovande ut. Kom igen, snälla dö! Jag trycker på power, det funkar inte! Kom igen, snälla! Kom igen!
Nej, det gick inte. Fan, vad nära det var också. Nej, de måste ta den på tre. Okej, det var allt. Tack för att ni kollade.